God morgon och välkomna. Joakim Wernberg heter jag. Jag är forskningsledare för digitalisering och teknikpolitik här på Entreprenörskapsforum. Vi är ett fristående forskningsinstitut som bland annat ägnar oss åt att ta fram sådana här forskningsrapporter som vi ska prata om idag. Jag ska passa på att göra oförskämd reklam. Om man är intresserad av de här frågorna kan det också vara intressant att titta på vår årliga antologi som vi släppte i slutet av förra året. Som heter Rethinking Boundaries and Revisiting Borders. Här tittar vi på friktionen mellan digitalisering och ekonomisk integration å ena sidan och å andra sidan nationell suveränitet, protektionism, nationalism och sådana saker. Du har ett gäng riktigt, riktigt bra författare som har varit med i den här antologin. Vi kommer också successivt att plocka hit de författarna och göra uppföljning på de här delarna. Så att återigen, tycker man det här med handel, digitalisering, globalisering är intressant. Kolla på den här och håll utkik på kommande event. Jag gör också lite oförskämd reklam för min kollega Enricos. Varför konkurrenskraftsfrågorna är viktiga igen. Ni är redan här så att ni kanske inte är den primära publiken. Men jag tänkte att ni är. Och sen är det så att vi är den svenska partnern för det som kallas GEM-undersökningen, Global Entrepreneurship Monitor. Där har vi också gett ut den nya rapporten för året med statistik som är då den bästa vi har för Sverige men också den bästa vi har när det gäller att jämföra globalt hur det går med entreprenörskapet. Men med det sagt ska vi vända oss till dagens agenda. Och då gör vi så här att då slår vi ihop så vi gör två rapportlanseringar. Så vi kommer att prata om de här två små sakerna. Det här är också ett nytt format vi testar så att ni som får en fysisk kopia i handen får gärna säga efteråt bu eller bä om ni tycker att det är trevligt att de är lite mindre eller om ni vill att vi ska gå tillbaka till stora när vi ska pyttesmå. Vi kommer att prata om de kunskapsintensiva leverantörernas ekonomiska betydelse i svensk näringsliv som Enrico kommer att presentera alldeles strax. Och sen kommer vi prata om bland moln och plattformar om datadrivna tjänster. Och de här två har då gemensamt, det insåg jag Enrico när vi satt och pysslade med de här på varsin kammare och började prata. De här två har ju gemensamt att de är kritiska för hur vi pratar om EUs inre marknad idag eller handel och globalisering i stort. Så varför då inte göra ett seminarium som världens kortaste konferens där vi slår ihop de här och så ställer vi oss frågan vad händer om nu ekonomin blir allt mer tjänsteintensiv och tjänsterna blir allt mer dataintensiva? Så det ska vi göra här idag. Vi kommer att presentera rapporterna kort och koncist. Nu sätter jag press på både mig och Enrico. Och därefter kommer vi ha en mycket kunnig panel som tar diskussionen just utifrån det marknadsperspektivet. Och har ni frågor om rapporten sen så är det bara att hugga oss. Och har ni frågor om inre marknaden så ska ni hugga oss för all del, men panelen framför allt, för de är väldigt duktiga på det. Med det sagt så tänkte jag lämna över till Enrico Diaco som är forskningsledare för konkurrenskapsfrågor hos oss här, som får presentera den första rapporten. Så är det. Tack Johan. Joakim heter det. Nåväl, vad ska vi se då? Om det här funkar. Ja. Okej då, nu då. Kunskapsintensiva leverantörernas ekonomiska betydelse i svensk näringsliv och nationell och regional analys. Inte den jättesexigaste rubriken, vi har försökt hitta något bättre men det får bli så här. Det är vad det handlar om lite grann. Det är jag och Emma Nappi som är postdoc på Cotton som har skrivit den här rapporten. De här båda rapporterna, Joakims och min, de handlar ju ganska mycket om en pågående och större strukturomvandling av näringslivet som i hög grad sker så att säga liksom digitaliseringens och globaliseringens kölvatten. Och jag målar det här med ganska breda penseldrag på någon sorts lite makronivå. Vad som har hänt är en hur analys, inte en varför-analys, utan hur har det utvecklats under en tid. Medan Jocke tittar liksom lite mer djupare in på vissa aspekter när det gäller IT och IT-användning och hur den så att säga, används i svensk näringsliv. I vissa fall kan man säga att det här är en sorts Big Bang när det gäller AI och maskininlärning och sådana där saker. I andra fall är det sådana smygande övergång som har pågått en längre tid. Framförallt när det gäller tjänsterna som nu är riktigt stora och viktiga i svensk näringsliv. Och det ska jag försöka visa. Det har vuxit och det förväntas växa kanske ännu mer. Nåväl. En allt viktigare, så att säga. Jag har sagt förut, det här är inte just en allt viktigare liksom, aktör i svenska näringslivet. Det är kunskapsbaserade tjänster. Och det har många som har skrivit om ganska mycket. Det är ibland funnits en leverantörer framförallt, leverantörer av tjänster.
det ibland har funnits en kanske negativ bild när man pratar med leverantörer och sådär. Det är den här bilden och man packar in allting i en liten box och så levererar man det. Sen har det där utvecklats lite grann då. Det är fortfarande boxar, men man kan göra det med liksom drönare nu, så här över gränser. Och den sista fasen är lite grann så här telemigration, det vill säga man behöver inte ha face-to-face-kontakt med sina klienter och entreprenörer, utan det här kan göras över stora avstånd och sådär då. Det har förändrats ganska mycket på hur man ser det här. Och det jag ska göra är helt enkelt att jag ska beskriva några aspekter av den här kunskapsintensiva leverantörstjänsten. Hur de har vuxit i våra tre storstadsregioner och nationellt. Jag kommer säga ungefär så här, att de är väldigt stora nu för tiden. Stora så att man inte kan negligera dem på något vis. De är mycket stämintensiva. De här tjänsterna utvecklar i hög grad mjukvarubaserade och datadrivna tjänster. Och de kan automatiseras i högre grad än de gjordes för 10-15 år sedan. Och de är mycket högre grad tradable, pratas på engelska. Det vill säga att de kan exporteras och importeras. Så här ser en enkel analys ut lite grann. Det här är taget av Baldwin, han är nästan kring det där. Han tittar på goods och den har utvecklats över tiden. Och sen på other commercial services, som är en, liksom ett mishmash av väldigt många olika tjänster. Allt från administrativa tjänster till väldigt kunskapsintensiva tjänster. Företagstjänster av olika slag. Almega släppte en rapport bara för några veckor sedan, tror jag. När man gick igenom det här med svensk utrikeshandel och tjänsternas betydelse och varornas betydelse. Det här känner ni igen. Alltså de har ökat ganska kraftigt över åren, tjänsterna. Inte nått upp naturligtvis till varutjänst, varuexporter och sådär. Men det kom god väg. Jag ska visa några drag i den här utvecklingen då, som en vad jag har skrivit om. Och så ska jag resonera lite grann kring vad det kan ha för eventuella näringspolitiska implikationer. Okej. För att göra det här så har vi gjort en dekomponering. Överhuvudtaget är det jäkligt dåligt med statistik när det gäller tjänster. Det vet vi. Det är väldigt, väldigt besvärligt. Men vi kan göra en dekomponering av näringslivets topografi, kallar jag det. Och det här är taget från en amerikansk studie och vi har försökt replikera den i mångt och mycket. Okej, så här är hela näringslivet. Så kan man dela upp det i leverantörer till andra företag och offentlig sektor. Och sen företag till konsument. Så kan man gå ner ett steg och titta på det som levereras till local, alltså inte exporteras eller importeras i högre grad, och det som gör det. Det kallas traded. Och det kan man göra på samma sak när det gäller de här på högra sidan. Sen kan man gå ytterligare ett steg och titta. Leverantörer av kunskapsintensiva tjänster som levererar tjänster och leverantörer av traditionella varor. Här kan det då vara liksom molntjänster. Här kan det vara optiska instrument eller verktygsmaskiner eller vad det skulle kunna vara. Och fokus i rapporten har varit på den här lilla kategorin. Kanske ska hålla på, så har vi jämfört ibland med det där, lite grann med den andra delen. Och då kan man se vad som är stort och smått. Och det visar den där. Här har jag gjort hela den här liksom dekomponeringen. Och då kan man se att den här lilla här boxen här, det vill säga leverantörer av tjänster, har sysselsatt ungefär 900 000. Det är ungefär 175 000 företag. Jämför det då med leverantörer av varor, 387 000 och 18 000 företag. Det här är en väldigt, väldigt stor sektor i svensk näringsliv närvarande. En mycket viktig sektor av vuxit liksom kontinuerligt. Okej. Några nedslag. Nej. Okay. Så, precis. Jag har använt mig av ganska enkla indikatorer. Jag tittar på sysselsättning, jag tittar på stämintensitet, jag tittar på FoU-intensitet, antalet företag och sådana saker. Och i den amerikanska studien var man liksom lite bättre. Man hade mer data, man hade input och output statistik och sådana saker som man kunde leverera lite grann. Men som ett första liksom exempel på vad en sån här dekomponering kan visa, tänkte jag ge några nedslag. Det här visar sysselsättningen i olika av de här delkategorierna. Då kan man då så att leverantörer av tjänster någon gång här efter finanskrisen
så ökar det väldigt, väldigt kraftigt. Det växer då. Det har varit liksom mer eller mindre kongruent med de andra olika sektorerna. Sen har det plötsligt stått i fart. Orsaken till det där kan man diskutera, men sannolikt är det liksom en globalisering som spelar roll. Det är digitaliseringen som spelar roll. Och det är sannolikt en del av förklaringen. Sen kan man dela upp det här regionalt på lite olika sätt. För det var uppdraget var att titta på regionerna. Man ska visa det här. Här är då sysselsättningen över tid av leverantörer av tjänster och leverantörer av varor. Och det är liksom klassiskt. Vi vet att den har gått ner ganska mycket. Och i Stockholm, Göteborg och Malmö. Här så att säga kan vi se en väldigt stor ökning i framförallt Stockholm, Göteborg och Malmö. Ganska konsekvent ligger den och där bubblar på lite ökning sådär. Är man orolig för det här? Nej, alltså, alla de här är väldigt kunskapsintensiva storstadsregioner och sådär. Men det som står ut i Stockholm snabba utveckling. Och de vet vi att leverantörstjänster, de trivs liksom i stora städer och stora agglomerationer. Okej. Vad är det då för typer av delbranscher? Nu tittar jag bara på de där leverantörerna av tjänster i de här tre storstadsregionerna. Så kan man dela upp det i förädlingsvärde, det gör jag också i rapporten. Och då ser vi, det handlar ju väldigt mycket om saker och ting. Personal, dataprogrammering, konsultverksamhet och så vidare. Det är ungefär samma saker i både i de andra städerna. Så de är väldigt kunskapsintensiva och de här tre regionerna. Det ändras lite grann när vi tittar på vilket som har högst förädlingsvärde. Och då kan man se att verksamhet som utövas av huvudkontor och Malmö har också det. Jag ser Pontus sitter här i publiken, han har skrivit mycket om betydelsen av huvudkontor och sådana saker. Så det är väl bra då. De har liksom specialiserat sig i saker och ting som är väldigt bra för svenska ekonomi. Ytterligare en sak, utgifter. Jag kan visa att de är väldigt stämintensiva, det vill säga mycket ingenjörer och tekniker som jobbar i de här olika typerna av delbranscher. Vi gjorde också, där vi tittade på de genomsnittliga utgifterna för FoU i de här tre regionerna. Och här kanske man kan bli lite mer oroande. För det går ner väldigt mycket. Båda leverantörskategorierna. Och må hända finns det en förklaring till det. De här leverantörskategorierna är kanske inte så FoU-intensiva från början. Utan det kanske är så att man har investerar väldigt mycket i immateriellt kapital, databaser, dataflöden, organisatorisk kompetens, utbildning och så vidare. Men det finns analyser gjorda av tillväxtanalys där man har dekomponerat det här produktivitetsutvecklingen och kunnat se liksom att de här betyder nästan mer, att det här immateriella kapitalet betyder mer för produktivitetsutvecklingen än att investera i FoU exempelvis. Och vi visar det här lite grann. Det kan vara lite oroande. Okej, nej, men där vi tittar. Ja, så där ser det ut. Det finns väldigt mycket mer statistik i rapporten kring de här sakerna. Den belyser hela den där komponenten, dekomponeringen. Men vad som jag tycker är en slutsats man kan dra ändå, att den här det jag beskriver i rapporten är inte nytt egentligen eller revolutionerande. Det har liksom vuxit kumulativt och blivit viktigare och viktigare och viktigare helt enkelt, så att man inte kan negligera det. Det är en distinkt kategori som skiljer sig ganska mycket från tillverkning, skulle jag också vilja säga. Så de är liksom tradable, man har högre löner än andra kategorier, man är innovativa men inte på patent, liksom, utan immateriellt kapital, man är humankapitalintensiva, man är väldigt mycket datadrivna och sprider kunskap nedströms också i högre utsträckning. Det där har alltid varit en diskussion liksom bland nationalekonomer. Tillverkningsindustrin har stora spillover, men tjänster har man inte trott på det. I den amerikanska rapporten har man försökt titta på hur det här olika typer av leverantörstjänster sprider sig till andra branscher och kunnat se att det är ganska stort. Sådär. Så vissa typer av leverantörstjänster har förmodligen ganska hög spillover. Det går att göra på svenska data. Vi ska se om vi kan göra det i framtiden. Okej, till slut. Har jag några minuter till? Ja. Okej, bra. Några näringspolitiska utmaningar som man kan lyfta här.
Möjligtvis vill jag ändå gå tillbaka till det där med FoU. När jag tittar på alla typer av indikatorer som jag använder här, så är det liksom ingen konvergens mellan liksom Stockholm och Malmö, mellan Göteborg och Malmö och Stockholm. Stockholm liksom växer hela tiden jämfört med de andra. Det sker ingen konvergens överhuvudtaget mellan olika typer av indikatorer. Det där kan man fråga vad det beror på. Liksom. Jag var nere i Malmö och pratade med lite folk förra veckan och sådär. Och man har också uppmärksammat det. Det är man inte orolig. Så här, men varför blir det inte lite bättre? Varför går inte de här kurvorna ihop lite grann då? Det är en sån där sak som man kanske kunde titta på lite mera. Det finns andra frågor. Almega har ju liksom gjort massvis med rapporter. Man tittar på, liksom, är ekosystemen riggade för den här typen av leverantörstjänster och sådär då? Det finns en stad- och landproblematik exempelvis som hur Stockholm ska ta hand om allt det där. Det ser ut liksom då i digitaliseringens tid, varför det som är utanför storstäderna. En andra punkt. Jocke kommer att visa att de här kunskapsintensiva företagen inte levererar traditionella insatsvaror. Det är liksom inte varor som kan bytas ut eller ställas på kö eller levereras som min första bild. Utan det här är liksom mycket mer komplicerade typer av samarbeten som sker. Vi säger väl båda två då att företagen blir mer sammanflätade och mindre autonoma kan man väl säga. Och det här medför nya möjligheter men skapar också en massa liksom, nya förutsättningar för företagen själva naturligtvis och kanske även politik. Och det är väl det vi ska diskutera nu. För det som har hänt då, när tjänster digitaliseras kan de både automatiseras och liksom telemigreras, om ni kommer ihåg det. Och det här gynnar länder med lägre löner. All typ av specialisering handlar väldigt mycket om arbitrage, om det är löner eller transportkostnader. Här kommer lönerna förmodligen att spela ganska stor roll för framtida utvecklingen och sådär. Och det här är liksom en sektor där EU och Sverige har haft väldigt stora fördelar. Och EU sysselsätter väldigt mycket folk i tjänstesektorn. Så här kan man verkligen fråga, hänger de svenska och europeiska leverantörsföretagen liksom med i den här utvecklingen som är på gång? Liksom, med mycket hög andel lönearbitrage mellan olika länder. Och dessutom, många av de här länderna håller på väldigt mycket med försäljning av tjänster. Inget bra exempel. Och man behöver liksom inte bygga en ny fabrik som man, om man skulle konkurrera med västländerna. Nu kan man göra det där på ett nytt svidigare sätt. Och, så där. Och då är en annan fråga som kommer upp då. Är då hänger man med och hänger regleringen med? Och här finns det möjligtvis liksom lite oroande tendenser och det är liksom dagens tema då. Mycket av de här tjänsterna tror vi, eller tror många, bygger på en så att säga öppen och internationell marknad. Och den här kan hotas av en tilltagande regleringsiver över många olika typer av länder eller regioner. Och kanske till och med en växande så att säga opinion för handelshinder och protectionism. Och det här, om det här skulle göras så försämrar det definitivt liksom, förutsättningarna för svenska kunskapsintensiva företag, tror vi. Och därför är det utmanande när det ser ut så här. Det här fått bara för några dagar sedan av min kompis Patrik Tingvall som är chefsekonom på Kommerskollegium som presenterade ett antal saker på en mycket bra konferens som handlade just om trade policy. Och vad handlade det väldigt mycket om trade policy för goods? Tjänster nämndes inte överhuvudtaget. Men den här figuren presenterar han i varje fall. Och det finns en index som OECD tar fram. Man bedömer så att säga barriers to service trade. Och så gör man olika bedömningar i det där indexet. Och det här är liksom beskrivningen av trade restrictions över tiden. Och liberaliserande trade policies. Då kan vi se hur det ökar. Sen har man använt de här data lite grann för att dela upp det i harmful och liberalizing. Och jag ska inte gå igenom definitionerna där, de är rätt så komplicerade. Vi får tro på att de har räknat rätt helt enkelt. Och då kan ni se utvecklingen. Så vi har en, liksom, en spelplan som är ganska annorlunda och kanske till och med missgynnar så att säga leverantörstjänster. Och därmed stannar jag där. Tack så mycket.
Är det någon som har, det kommer spara publikfrågor direkt till slutet, men är det någon som har en omedelbar fråga till Enrico? Cumulative trade restrictions har summerat de olika delindexen och vad har du gjort? Jag har inte gjort det, utan Patrik. Är det Global Trade Alert? Nej, det är en databas. Jag tittade på den lite grann. Då. Jag har inte kunnat liksom snacka med Patrik. Han bara skickar de här en dag så att man måste få titta liksom lite då. Ni inte glömde vara här, men kunde. Just det, precis. Men uppenbarligen får vi ta en uppföljningsdiskussion. Smög in en rapport. Det är olika OECD, FGRI, sektorerna. Men det finns en del brus i det där också, såklart. Indien exempelvis driver upp den här kumulativa delen av transaktionen som har börjat titta på olika länder. Man får titta, men for the sake of argument. Debatten. Då ska du slå dig ner. Ska vi se om tekniken är inne här också. Ingen rått som är framåt. Då ska jag göra en snabb dragning av vår andra rapport då. Bland mål och plattformar. Och tanken här, Enrico har egentligen jättemycket av bakgrunden redan. Men en ursprungstanke att ha med sig. Vi pratar mycket om konkurrenskraft idag. När vi tittar på vad som bygger konkurrenskraftiga företag så kan vi inte bara titta på vad de gör internt. Har de köpt rätt maskin jämfört med sina konkurrenter? Utan vad som gör konkurrenskraftigt näringsliv är också hur de anpassar sig till en omgivning som förändras. Den förändras genom att resten av ekonomin blir mer tjänsteintensiv och den förändras genom digitalisering och strukturomvandling. Här befinner vi oss i ett skede som är väldigt olikt historien. Många pratar om digitalisering som en industriell revolution. Och det kan man skratta lite åt, men det finns ett korn av sanning där som vi måste ha med oss. Vi kan inte anta att omgivningen är konstant. Tittar vi på digitaliseringen, om vi börjar då på företagsnivån, så brukar man säga att det handlar dels om teknikupptagningen. 90%, nu slänger jag med en siffra bara, säger 99% för att vara ännu mer extrem, av det vi mäter är teknikupptagning. Om ni tittar på rankningar över EU-länder så är nästan allting de mäter teknikupptagning. Går vi tillbaka i historien så är allt teknikupptagning. Det handlar om bredbandsinfrastruktur, om ni har en smartphone, om ni har en dator hemma, om man har datorer på företagen. Men den egentliga nyttan handlar om att vi förändrar hur vi organiserar arbetet. Här ligger det stora jobbet. Mellan tummen och pekfinger kan man säga att det finns ett par tumregler här som förklarar varför vi får en ojämn omställning. Det ena är att stora har mer resurser än små och ofta konkurrerar på en global marknad och får press på sig, så de tar till sig ny teknik tidigare. Små väntar tills tekniken är vad vi kallar mogen. Så till exempel tycker små företag att sociala medier var jätteviktigt för att ta sig ur pandemin. Det var liksom en av de teknikgrupper de inte jobbade med idag, men som de skulle vilja jobba med. Det är också så att nya företag, på grund av att de inte har någon legacy, de har inte en massa struktur och måste göra om eller gamla IT-system. De är ofta snabbare än de stora etablerade företagen på att ta till sig ny teknik. Så vi får en ojämn omställning i näringslivet på mikronivå. När vi sedan zoomar ut då och ser hur påverkar det hela näringslivet, för digitalisering stannar inte in i företagen. Då har Enrico varit inne på den ena delen här, globala värdekedjor och hur vi globaliserar vår ekonomi. Det här kan vi beskriva som att arbetet sprids ut. Vi har en förmåga att organisera arbete över långa avstånd och över olika tidszoner i realtid. Digitaliseringen bidrar tillsammans med globaliseringen till framväxten av de här värdekedjorna. De har i sin tur en verkan tillbaka på vår ekonomi. Så att det finns ett antal studier som pekar på att sammansättningen av företag i vår ekonomi förändras som effekt av det här. Vi får en annan typ av företag som är, det är lättare att kategorisera dem som en del av värdekedjan snarare än att vi är bra på en specifik sektor och då alla delar av den. Men, och här finns det en del som ni inte har forskat så jättemycket om. Kapital, när man pratar om produktionsfaktorn på ett företag så brukar man säga arbete och kapital, det är de två stora. Det är de vi vill tvätta bort för att se vad gör företag magiska när de har produktivitetsvinster. De här två fundamenten, arbete sprids ut. Kapital i bemärkelsen digital teknik, fysiskt kapital, också det immateriella kapitalet, mjukvara, olika typer av patent och så. Det koncentreras i ekonomin idag. Och det beror på att med digitaliseringen, först skaffade alla sin egen teknik. Sen ökade beräkningskapaciteten samtidigt som priserna och överföringskapaciteten ökade och priserna trycktes ner. Då blev det möjligt att köpa datorkapacitet som en tjänst.
Det här 2015 tror jag det är, så ryckte Economist ut och gjorde en specialrapport där de visade att det här har lett till en explosion av nya små digitala tjänsteföretag. Därför att helt plötsligt så behöver du inte riskkapital för att investera i fysiskt kapital. Utan du kan bygga din affär direkt och du köper bara precis den kapacitet du behöver. Du behöver inte köpa över kapacitet längre. Enormt effektivitetshöjande. Och den potentialen finns kvar även då för mindre företag idag. Det handlar inte bara om de nyaste. Det här ser vi idag i termer av en ny typ av organisation i ekonomin. Vi ser plattformar, molntjänster och vi pratar om SaaS-bolag, alltså software as a service. En del går så långt så att man pratar om AAS som anything as a service, att vi håller på att tjänstifiera den digitala ekonomin helt och hållet. Det här leder i sin tur, om vi går tillbaka till då, hur förhåller vi oss till vår omgivning. Det här leder till att vi luckrar upp gränserna för företaget. Det är inte längre självklart att företaget är autonomt, att vi har allting internt och sen handlar vi med andra. Går man tillbaka till Ronald Coase så pratar han om att varför finns det företag i ekonomin? Det måste bero på att det finns en typ av transaktionskostnader som vi tjänar på att internalisera, så att vi bildar ett företag där vi har etablerade kontrakt och sen handlar vi med andra företag på marknaden. Ekonomin förändras hela tiden genom att de här transaktionskostnaderna förändras. Så vissa saker internaliseras, andra externaliseras. Nu ser vi också hur det här skapar nya ömsesidiga beroenden i ekonomin. Så vad vi har gjort här, vi har fokuserat på plattformar och molntjänster. För det är de två stora grupperna av tjänster som vi vet att de flesta företag känner till. Och sen så har vi ställt frågor med hjälp av Statistiska centralbyrån. Så vi har svar från nästan 4 000, 3996. Man hade velat ha 4 till, det blir så mycket enklare att presentera. En skillnad, och det ska jag varna för att graferna blir lite krångligare i min presentation, är att vi har med mikroföretag. Det har vi nästan aldrig när SCB gör undersökningar om näringslivet. Men vi har utgått från OECD-studier som tittar på den här typen av användning av digitala tjänster. Och de efterlyser specifikt mikroföretag. För potentialen borde vara enorm för dem att använda den här typen av tjänster för att växla upp sin verksamhet. Frågorna har gått till teknikchefer och SCB. Det vi presenterar här är deskriptiva resultat och det är med SCBs viktning så att det ska vara representativt för hela populationen. Det betyder också att det ligger en liten felmarginal i toppen av varje stad. Så bara för att börja någonstans så tittar vi på IT-infrastruktur. Jag kommer gå igenom de här lite kvickt, men jag kommer också peka ut det som jag tror kan kittla till att kanske läsa rapporten efteråt. Den här staben. Det här är en del av alla företag som säger att vi sköter vår egen IT-drift. Vi har inte outsourcat någonting. Vi är autonoma i termer av IT-miljö. Det är en tredjedel. Alla andra, vi har delar av miljön eller vi outsourcar hela miljön. Och så har vi ett gäng som säger det. Redan här har vi visat att autonomin i näringslivet med avseende på digital teknik är inte fullständig, för att uttrycka det milt. Tittar vi sen på olika storlekar på företag så ser vi att det är framförallt mikroföretagen som säger att jag sköter min egen IT-miljö. Och det är ganska självförklarande. De har inte så mycket IT-miljö att sköta. Frågar man dem om de använder olika typer av tjänster så tror jag man skulle kunna trycka ner den också. Däremot, de stora företagen är i hög grad beroende av extern leverantör och konsult. Om vi tittar på plattformar och moln, då har ni den ljusare stapeln, först företagsstorlekarna, ljusare stapeln om man använder plattformstjänster, mörkare stapeln om man använder molntjänster. Det här är ganska utbrett. Till skillnad från OECD som då säger att potentialen borde vara störst för de minsta företagen, så ser vi att de större företagen leder generellt sett när det gäller den här typen av tjänster. Så finns en stor potential kvar. EU har satt upp som mål, om vi pratar om värdet av de här ömsesidiga beroendena, att 2030 ska 75% av alla företag använda molntjänster. I så fall så ligger vi i alla fall i de större företagen okej till i Sverige. Men det visar också hur vi lutar oss in i de här beroendena. Då måste vi ju förstå dem bättre. Vi har ställt frågor om, och här kommer de krångliga graferna. Vi har ställt frågor om vad använder vi för plattformstjänster. Och då ser vi att det är framförallt marknadsföring, det är riktad annonsering, kundtjänst, extern kommunikation, en del betalningslösningar och en del utveckling och tillhandahållande av appar. Generellt sett så kan man säga, och det går igen med molntjänsterna, att vi befinner oss i en fas där vi använder de tjänster som har funnits längst. Jag skulle påstå att vi befinner oss i början av att utnyttja potentialen med sådana här tjänster när det gäller plattformen. Om man frågar vad nyttan är med det här, varför gör ni det här? Då är det att nå kunder på de marknader man är på, men också att nå kunder på nya marknader.
Både för molntjänster och plattformstjänster, de företag som uppger att de har expansionsplaner eller att de har kunder utanför Sverige är mer representerade och använder i större utsträckning den här typen av tjänster. Det är möjlighet att skala upp min verksamhet snabbare. Det är en tillgång till teknisk infrastruktur jag annars inte hade haft råd med och till möjlighet att ha. Och datadriven analys. Det här bör vi förvänta oss växer. Inte minst när AI-utvecklingen går framåt. Det intressanta här som man ska ha med sig är att även om vi då tittar på och vi binder oss till andra företag utanför Sverige. Istället en följdfråga till alla som säger att man använder riktad annonsering. Vilka kunder vill du nå med den? Vill du nå kunder utanför EU, inom EU eller i Sverige? Sverige använder riktad annonsering via ofta internationella plattformar för att nå sina kunder på hemmamarknaden. Nästan allihopa toppar där. Några använder det också för att nå kunder utanför. Hindren då? Här har man trott i tidigare studier, och det är som sagt ganska oforskat område här. Så har man varit orolig för att det finns en lock-in-effekt eller att man är orolig för de stora företagen, att de tar ens data och sådana saker. Det är inte det som är det primära hindret för svenska företag att börja använda de här tjänsterna. Kompetens, förändring av min egen affärsmodell och kostnader är de absolut största hindren. Molntjänster, här kan vi se samma mönster igen. E-post. Filhanteringssystem, lagringsutrymme, redovisning, bokföring, ekonomistyrning, kontorsmjukvara, databastjänster. Fortfarande ganska basala tjänster. Det finns otroligt mycket bredare utbud som man skulle kunna tänka sig bör bidra till produktivitetsvinster på längre sikt här. Nyttan med molntjänsterna. Här skiftar det lite grann. Det är tillgången till infrastrukturen som jag annars inte hade haft råd med. Jag kan skala upp snabbare. Bekräfta bilden av att man kan köpa det, den kapacitet man behöver. Jag når kunder på mina befintliga marknader. Jag kan outsourca en del tjänster eller funktioner. Och i sista hand nå kunder på nya marknader. Hindren. Här måste jag förändra mina arbetssätt, säger många företagare. Men det är också kompetens. Och sen är en del oroliga. Dock inte så många som man skulle kunna tro på säkerhetsfrågorna. Därefter kommer lagar och regler som seglar upp specifikt för molntjänster. Det är ganska intressant därför att egentligen så är molntjänster, det är bara ett namn på någonting och plattformstjänster är ett annat namn på någonting. I grund och botten så är de ganska lika. Sen kommer vi till det här, och det här tror jag är den viktiga grafen, så här stannar vi lite stort. Frågar man då, ni har de här tjänsterna, bidrar slutsatsen att det är ganska basala tjänster ni använder. För viktiga är de här för er verksamhet? Då har vi för plattformstjänster här. Om vi stänger av de här tjänsterna i 24 timmar så stannar min kärnverksamhet. Mellan 23-32% av de som använder de här tjänsterna säger att min kärnverksamhet tar stryk om vi styr tjänsterna. Stödverksamhet betyder fler. Kärnverksamhet som påverkas av molntjänster betyder fler. De stora företagen säger hälften. Och det här är av de som använder, som man har kommit ihåg, så det är procent av procent. Stödverksamheten ytterligare några fler. Det här är verksamhetskritiskt. Det här är inte nice to have, det här är need to have. Sen finns det då en omedelbar, utöver den politiska aspekten, fråga, och det är säkerhet. Vi ser att digitalisering och cybersäkerhet inte alltid går hand i hand. Vi ställer en rad frågor om huruvida man anställer personal, om det finns tvingande tekniska funktioner, om man utbildar personalen, har man övningar, finns det en kontinuitetsplan, om man blir angripen eller har en incident på grund av cybersäkerhetsrisker. 50% säkert är det jag vill att ni tittar på här. Det är inte så många som klarar sig över det. Och så tänker man, tack och lov, våra stora företag verkar med felmarginal klara sig över det i alla fall. Ja, det är bra. Vilka har de stora företagen som leverantörer då? Det är de små företagen. De som inte har det. Exakt. Så vi ställer frågan, ställer ni krav på era kunder eller era leverantörer och ställer era kunder krav på er när det gäller cybersäkerhet i de här leverantörs- och värdekedjorna? Här har ni andelen stora, tycker då andra, vi säger 45 plus minus, som säger men vi ställer, vi, våra kunder ställer krav på oss. De små, som ofta levererar till de stora, upplever inte att det ställs krav på dem. Ställer ni krav på era leverantörer? Ni ser. Så om vi pratar om det här som en leverantörskedja, en värdekedja, då är cybersäkerheten långt värre än bara att vi pratar om att alla borde komma den där spärren. Därför att då är det plötsligt de stora som faktiskt gör sin cybersäkerhetsläxa. De är exponerade genom sina leverantörer. Några avslutande kommentarer för det här då. För det första så ser vi att det finns, vi måste titta på förutsättningarna för hur digitala marknader funkar.
den stora potentialen här egentligen, om man ska summera det här väldigt enkelt, det är den största potentialen är för de mindre företagen på en så stor digital marknad som möjligt. Det handlar om att det är verkligen digital ekonomisk integration som är den största potentialen. Och små företagen får tillgång till teknik som är långt över vad de skulle ha om de skulle investera i det själv. Och de får tillgång till en marknad som historiskt hade krävt att de först bygger upp sin verksamhet här och sen med kontoren. Den kombinationen är det bästa vi skulle kunna få ut av det här. Det är däremot långt kvar för det. Dels så ser vi, som Erika har sagt, att vi nu tittar på ett regleringstryck som ser väldigt annorlunda ut och snarare krymper marknaden och fragmenterar den. Och dels så ser vi att de små företagen inte har investerat i den här tekniken. Proportionerligt så ligger de efter de stora företagen. Det kan vi vänta oss, men det är någonting vi borde försöka vända på. Och cybersäkerhet kommer att hota företagens konkurrenskraft. De som redan använder det har visat att det finns ett glapp mellan digitalisering och säkerhet. Och de som inte använder det, de står inför att ta sig över det här. Då kan man tycka så här att det här är gårdagens teknik. Vi har hållit på med hormon jättelänge. Det här mognar och löser sig. Hur många har innan använt ChatGPT eller hört talas om det? ChatGPT, en mjukvarubaserad datadriven tjänst. Idag levereras den från en källa som har plockat in en massa data, byggt en algoritm och så skriver den in prompt och så levereras det fram och tillbaka. Gott så. I framtiden kommer vi ha betydligt mer komplexa värdekedjor. Det är så här en stor andel av våra företag kommer att ha tillgång till AI. Tittar vi på hur man använder mjukvara idag i näringslivet så är det inte så att alla utvecklar sin egen mjukvara. Utan en stor andel köper den som en tjänst eller buy off the shelf. Och en liten andel utvecklar sina egna applikationer. Så de här frågorna kommer att bli ännu mer relevanta i takt med att vi faktiskt börjar använda AI. Vi har föreslagit några policyrekommendationer utifrån det här. Ett återkommer i det som Erik var inne på med FoU. Och som också, påminner mig Pontus, finns i entreprenörskapsutredningen. Man pratar om ett förenklat och expanderat. Jag tror du sa förenklat bara. Jag tar i och säger att vi borde expandera och tillåta digitalisering som en del av FoU-undantaget. Det vill säga lägre arbetsgivaravgifter för de som jobbar med det. Om man anställer någon som jobbar med det. Vi behöver göra en samlad konsekvensbedömning av de nya regelverk vi nu tar fram för digitala marknader. Det här är inte ett sektorsfenomen. Det här är inte ett techfenomen. Det här är inte någonting som är en specifik tjänst. Hela näringslivet ingår i det här. Vi har ingen aning om konsekvenserna. För att som vi gör idag så har vi gjort konsekvensbedömningar för varje nytt regelförslag i det förslag som kom från EU-kommissionen först. Men sen omarbetas ju det i hela processen. Och vi har tagit jättemånga förslag parallellt. Det finns ingen samlad konsekvensbedömning av hur det här drabbar, till exempel små och medelstora företag. Vi måste balansera den reglering vi nu håller på med av plattformstjänster och molntjänster. Det är jättebra att kräva portabilitet och interoperabilitet. Kräver vi det för hårt, då minskar konkurrensen på den här marknaden. Och då kommer vi inte se så mycket nya tjänster eller försök att bygga konkurrensfördelar. Vi borde harmonisera den inre marknaden för dataflöden. Där ser vi tvärtom att regleringar gör att det här ökar. Och vi borde gå så långt som att vi faktiskt inför en gemensam datamarknad i USA. Inte bara ett avtal utan en etablerad inre marknad. Möjligtvis skulle man kunna göra det här genom att titta på olika typer av ursprungsprincipslösningar för tjänster. Till sist, det här är lite som att klappa sig själv på axeln. Vi borde ha mer forskning om det här. Men också näringslivet borde få en mer aktiv roll när vi tittar på cybersäkerhetsarbetet i Sverige. Tack så mycket. Jag har inga uppföljande frågor till mig själv. Fördelen med att ha den här benevolent diktator-rollen. Utan jag går direkt på, om det inte är någon som omedelbart vill fråga något. Annars får ni haft mig. Jag går omedelbart på att istället bjuda upp en kunniga panel så att de får ge svar på frågor istället. Så välkomna upp till borden och ta ett glas vatten. Cecilia Thorfinn som är kommunikationschef för EU-kommissionens representation i Sverige. Teresa Rydberg som är chef för internationell handel på Stockholms handelskammare. Och Fredrik Sjögren som är policyansvarig för EU-frågor på Svenskt Näringsliv. Ja. Välkommen. Jag ser till att ni får lite vatten. Det är lite varmt här inne. Jag kastar er direkt in i den här. Vi hakar helt oförskämt på med hela det seminariet. Det faktum att vi firar 30 år för den inre marknaden i år. Det är jättefint så. Vad har vi lärt oss på de här 30 åren? Hugg den som känner att du vill först. Ja, men jag kan säga en sak först. Och det är att
för representerar svenskt näringsliv. Så att för företagen så är ju inre marknaden helt avgörande faktiskt. Det är av vår utrikesexport så går ungefär 60% till EUs inre marknad. Mm. Så att självklart är det är helt centralt och det har ju varit en av byggstenarna i EU och bör fortsätta vara så. Vad vi känner, jag vet inte riktigt hur mycket vi kommer komma in på det, men det var någon som sa, jag tror det var Kommissionär Vestager som sa att 30 år är en ungdom som fortfarande har ganska många brister. Det var ganska fyndigt sagt faktiskt. För att det är ju det man brukar säga, att inre marknaden absolut inte är färdig. Och jag tycker de här två rapporterna som ni har presenterat, de illustrerar ju verkligen på behovet av att beakta händelseutvecklingen och omvärldsutvecklingen. Och då menar jag inte att man ska föregå den. Det är väl kanske det som ofta är ett problem, att man försöker göra det och då blir det inte alltid rätt. Men att man ska ha blicken och fokus mot att fortsätta att undanröja hinder på inre marknaden. För där finns fortfarande hinder. Det finns fortsättningsvis hinder för kapitalets fria rörlighet. Det finns fortfarande hinder för tjänsternas fria rörlighet. Vi såg ju betydelsen av tjänsterna totalt för exporten. Och inte minst för digitalisering med datans rörlighet och digitalisering. Jag hänger upp mig på ett ord du säger. Du säger att vi ska inte föregå utvecklingen. Däremot ska vi undanröja hinder. Vad menar du med det? På vilket sätt föregår vi? Jag tror jag menar så här att om vi tar digitaliseringen som ett exempel så har ju, det är inte så att inte det betydelse av digitalisering uppmärksammas i EU och av kommissionen. Men det är ju flaggskeppsinitiativ som handlar om det vi kallar för den dubbla omställningen, transition, digitalt grönt så att säga. Och den har ju sig medfört då, ja då kan man säga, jaha, man uppmärksammar att det behövs en omställning och då är frågan hur gör man det? Och vi upplever väl att det vi har sett är att reaktionen är att komma med, liksom, man sjösätter ett kryssningsfartyg med massa med lagstiftningsförslag så att säga. Mm. Det är det som den digitala omställningen översätts till. På EU-nivå så att säga. Och det är mycket av det som är bra, men det också blir väldigt mycket. Det går väldigt snabbt. Man reglerar på hög detaljnivå. Och det är inte alltid lyckat. Och man kanske inte alltid beaktar behovet av en marknadsdriven utveckling. Och då kan det vara allt från själva omställningen i sig och företagens roll till utvecklingen av standarder. Just det. Så att det har vi sett, och så har vi sett kanske för det andra att det har varit en stor fokus på att skydda allt ifrån så att säga personers integritet, dataskydd, grundläggande rättigheter generellt, och kanske lite mindre fokus på hur kan den digitala omställningen utgöra en möjlighet för europeiskt näringsliv att utnyttja den möjligheten som den medger om man gör det korrekt. Just det. Och en hel del lagstiftningsförslag har ju varit ex ante, vilket inte är det vi brukar ha eller har haft historiskt. Mm. Det vill säga att de ska tillämpas på förhand som man uppfyller dem. Det är inte så att man täpper till något. Och det innebär ju ett skift också för det svenska näringslivet. Det är ju inte så man har reglerat teknologi i snabbt. Cecilia, ja, vad säger du? Manas förstås hur jag är. Tack för möjligheten att komma hit. För er som kanske inte vet, men vi har en representation i kommissionen, har representation i alla medlemsländer. Utanför EU har vi delegationer, men här inom EU då, bland annat i Stockholm, så har vi en representation och där har jag nöjet att jobba. Ja, men jag måste bara först lite reagera på vad du sa där, för vi kom in på digitaliseringsfrågorna kanske i större detalj. Och visst, regleringen är en stor del av det vi har som mandat förstås. EU-kommissionen har ju exklusiv rätt att föreslå en ny EU-lagstiftning om man tycker att man ser ett skäl att göra det. Men man använder ju faktiskt en bredare verktygslåda. EU-finansiering, att till exempel säga att vi ska öronmärka en stor del av den här coronafonden som kom, ändå ny stor finansiell kraft för EU, att den ska öronmärkas för digitalisering och så vidare. Så det är inte bara reglering, men det kommer säkert att knåda den frågan vidare i den här diskussionen. Men då för att prata lite grann om inre marknaden, din initiala fråga var ju lite bredare. Har vi anledning att fira inre marknaden 30 år? Och det tycker ju vi absolut. Det var ju ett stort språng som EU gjorde då för 30 år sedan. Språng, en leap of faith får man väl säga. Och det har ju skapat väldigt mycket välstånd.
någonstans runt 8-9% av BNP, högre än vad vi om vi inte hade haft den under marknaden. 430 miljarder euro räknar vi ut extra vinst varje år tack vare den här marknaden, stor hemmamarknad som ni har varit inne på i era presentationer här. Och vi har blivit den största handelspartnern också till väldigt många länder utanför EU. Så det har gjort oss också till en intressant spelare som ingen av våra medlemsländer individuellt har varit, inte ens de största, om vi inte hade haft den samlade kraften. Och vi är ju nu den viktigaste handelspartnern för faktiskt 80 länder i världen, medan USA är det för 20. Så det där ger ju oss också en kritisk massa och en röst och en tyngd i världen. Men vi ska inte glömma att den kritiska massan relativt sett krymper ju över tid. Så det är en sån där viktig sak att ta med sig när man tittar framåt. Och förstås också att det här har blivit en hemmabas i kristider. Det har vi ju sett om inte annat under reaktionen till covid-pandemin. Att vi kunde, det var störigt och vi var lite rörigt först förstås. Hur man kanske den här rädslan såg till att nu ska vi stänga gränserna till och med på den inre marknaden först. Men sen landade vi i ett gemensamt inköp av vaccin till exempel och sådär. Och nu i ett respons till Rysslands aggressionskrig i Ukraina. Så har vi också använt EU faktiskt som en hemmabas till exempel för en accelererad energiomställning och så. Men som du var inne på så finns det ju massor att göra och det är ju kommissionen väldigt öppen med. Det här är ju verkligen work in progress på alla sätt. Det är ju ett lapptäcke på väldigt många sätt. Lapptäcke mellan tjänster och varor, mellan olika typer av tjänster, olika typer av varor. Det finns gamla regler som man behöver se över, som är ojämnt mellan regioner och länder. Vi har ju visat på hur stor skillnad det kan vara inom ett land som Sverige. Som är ändå relativt litet och då har vi inte ens pratat om skillnaderna mellan olika EU-länder och regioner i större EU-länder. Och att vi förstås hela tiden måste försöka förhålla oss då till den här omvärlden. Vi har haft en stor öppenhet i frihandeln, det har skapat strategiska beroenden som vi nu kanske omvärderar lite grann i ljuset av hur den geopolitiska situationen ser ut. Och sen är det efterlevnad. Det är en sak att ha regler men vi måste också försöka förstås hålla efter att reglerna efterlevs. Och det är också en sån där ständig process. Så att mycket kvar att göra. Och det tycker inte vi är ett problem. Utan det är det, liksom en viktig roll vi spelar. Mm. Yes. Mm. Teresa, nu... Ja, nu är det svårt att tillägga. Jag hade inte mer explicit. Men väldigt många av de företag som är i båda de här rapporterna. Som utmärker sig som både dataintensiva och tjänsteintensiva. Mm. Är ju i storstadsregionerna. Ja. Jag representerar ju Stockholmsperspektivet här. Så hur ser du på 30-årsdagen? Vad har vi lärt oss? Vad vi har lärt oss? Vi vet ju att Stockholmsregionen står väl ungefär för 70% av Sveriges tjänsteexport. Så vi vet att det finns enorm potential här. Och att, nu säger jag export, men utanför Sverige inklusive EU, alltså det inre marknaden. Och vi vet också att den inre marknaden är inkomplett när det handlar om tjänster, det vet vi. Och vi vet också att det finns ett främjarsystem som kanske behöver också anpassas för tjänsteföretag när det handlar om internationalisering och global etablering. Det vet vi. När man tittar tillbaka på 30 år så måste man ju ha en förståelse för det faktum att det såklart har varit väldigt mycket fokus på handel. Kanske eller väldigt mycket fokus på varuhandel. Men nu vet vi också att en ekonomi inte bara bygger på det. Det bygger på kompetensförsörjning, det bygger på forskning och innovation, mänskliga rättigheter, tillgång till utbildning, jämställdhet, alltså allt detta. Och detta är ju saker som EU berör på den inre marknaden i allra högsta grad. Och alla de här bitarna pusslas ju ihop för att skapa en inre marknad som är konkurrenskraftig, som ska vara konkurrenskraftig. Både för Sverige och Sverige, men även just för inte minst minstan. Nu har ni alla kommit undan med att ge ett sånt här svar som det är trevligt men det finns mer att göra. Vi ger oss in på mer att göra. Vi börjar där Enricos och Emmas rapport gör ett avtryck med tjänsterna. Om vi är överens om att ekonomin blir alltid tjänstintensiv, vi ser också att industriföretag säljer tjänster relativt sina produkter, inte sällan dataintensiva tjänster. Vad behöver förändras i hur vi bygger in en marknad i EU för att vi ska ta tillvara på den här potentialen?
Nej, men jag tror att vad som behöver förändras, eller det man kan ju utgå från det faktum att EU och den inre marknaden har ju vuxit där, de senaste 30 åren och har blivit kanske mer trög att rota. Lagstiftningen är, tar mer tid, kanske inte hänger med samma rytm som tekniken. Så där finns det en anpassnings... ett anpassningsbehov som är ganska akut, tror jag. Får ni gå in då? Det var passningen till mig. Ja, men jag tänker ändå när man tänker på regleringen av tjänstesektorn så är det ju absolut så att den släpper vara efter om man jämför med fysiska varor. Men tycker när man tittar historiskt så är det lite intressant att se att vi har ju ett direktiv från 2006. Tjänstedirektivet som nu utformades i en tid när tjänster hade lite en annan karaktär innan digitaliseringen hade verkligen accelererat som den har gjort nu. Och vad är tjänster då? Man måste titta lite grann på att det här har att göra med människor. Människor både som levererar en tjänst, den typen av tjänster vi kanske pratade om då var ju verkligen en tjänst som inte var en digital tjänst utan en tjänst som utfördes av en läkare eller en advokat eller vad det nu kan vara. Och där var det ju fackförbunden som gick i taket när man föreslog lagstiftning för kommissionen sedan 2005. Man kände någon rädsla för social dumping. Det rör saker som lönebildning, konkurrens och sätt offentliga tjänster och så vidare. Så där någonstans var ju regleringen av tjänster sitt ursprung, så att säga. Så det tycker jag man ska ta med sig. Och människor är inte så flyttvilliga. Det är bara 13 miljoner EU-medborgare som faktiskt jobbar i ett annat EU-land. Och det har ju någonstans att göra med att man måste ha en erkänd kompetens att man ska jobba. Där skulle vi kunna reglera. Men man måste prata språket. Man måste känna sig hemma i det land man kommer till. Man måste få med sig sin familj. Man kanske inte vill flytta. Även om man kan. Om man har den kompetensen. Så vi har ju inte den där. Människor ger ju en annan trögrörlighet än att skicka de här boxarna du hade på din. Och kompetensfrågan då. Och sen även som kund av tjänster så handlar det mycket om förtroende. Och det tror jag man fortfarande känner som kund av digitala tjänster. Att man vill köpa tjänster, även digitala tjänster av ett företag som man känner sig någon slags kulturell förståelse för. Man kanske litar mer på tjänster som levereras av ett företag man tycker att man känner till. Även om man skulle kunna köpa ett företag. Och sen är ju då den här digitaliseringen som så fint har beskrivits här som påverkar hur tjänsterna utförs och kan effektivisera dem, ersätta människor. Det pratar vi ju jättemycket om nu, i vilken mån ska vi har AI-genererade tjänster som ersätter människor istället för att människorna utifrån. Och komplettera då förstås det här som viktiga arbetet som människor fortfarande gör med olika typer av dataanalys och så vidare. Och där hamnar vi i någon slags gränsland mellan produkter och det här människocentrerade perspektivet som jag försökte beskriva här. Jag tror fortfarande förtroende är jätteessentiellt och försöka då, det går så fort, vi försöker vara i framkant. Och där har vi ju en grundförutsättning för hur vi reglerar saker på EU-nivå. Vi har The Charter of Fundamental Rights som alltid, vi har ju det som uppdrag. När vi ska lägga ett förslag från EU-kommissionens sida så måste vi göra det enligt med vår kompetens. Vi har ju inte kompetens att reglera sociala frågor till exempel. Det har ju inte minst varit diskuterat i Sverige nu om vi ska prata någonting om minimilöner på EU-nivå till exempel. Så där allt det där som tangerar det mänskliga perspektivet, där är inte EU den politiska så att säga, enhet som driver fram den nya regleringen. Och sen har vi då förstås den här frågan hur vi ser till att alla värderingar är integrerade. Och där kanske det blir ett spänningsfält då mellan vad som är effektivt och vad som är. Så att, ja. Men jag tolkar dig rätt. Den här trögheten då, för vi pratar om tjänster som behöver utföras på plats av en person. Mm. I spåren av pandemin har vi ju sett distansarbete och flera stora techföretag internationellt har ju anställt individer i Sverige utan att flytta på dem. Ja. Om det skulle öka i omfattning, då kommer proppen gå ur den frågan. Är det du säger? Då kommer trycket öka. Det vet jag inte om jag kan spekulera. Jag tycker det är en observation man kan göra bakåt och tänka att visst, arbetsplatsintegrering över gränserna kan ju vara en väldigt nyckel till att folk faktiskt ska leverera de här tjänsterna utan att behöva flytta på sig. Mm. Det öppnar ju för nya möjligheter i alla fall. Så. Om jag får komplettera, jag tror att den här sammanflätningen som ni har pratat om också gör det mer komplicerat att lokalisera en tjänst. Och det vill säga liksom, definiera deras ursprung och hur man ska hantera den rent lagmässigt.
Det är mycket enklare när det var fysiska objekt. Ja, men precis. Ja, som flyttar. Det blir ju en sammanfattning av olika tjänster som dessutom är digitala. Det är väldigt svårt rent tekniskt att hitta en lösning som one fit for all. Men det är väldigt, väldigt komplicerat. Fredrik, du har antecknat flitigt. Jag antar att det betyder att det är... Nej, men det håller du med eller så? Ja, det blir jag håller med om mycket. Så där, så vanligt. Annars blir det inget roligt. Först skulle jag vilja säga från vårt håll att även om jag vet att vi fokuserar på digitalisering, data och tjänstespecifikt idag, att vår utgångspunkt är att vi ska undanröja hinder i marknaden. Och vi ska prata mindre om sektorer, branscher och specifika teknologier, för då riskerar man att påbörja en särbehandling. Och då är det någon som ska välja vem som ska få den här särbehandlingen. Så vi ska inte ha ett tjänstedirektiv? Jag vill säga det som en inledning. Sen kommer det alltid finnas behov av att, så att säga, adressera specifika problem. Men det handlar lite om, så att säga, vad har man för grundinställning? Och så måste man vara medveten om att man väljer att göra en avvikelse. Det är ändå en viktig skillnad som utgångspunkt för lagstiftare. Så att säga. Liksom, med det sagt så skulle jag ju säga att kommissionen gärna får ytterligare, så att säga, mandat på tjänstesidan. Det behövs liksom inte mindre, utan snarare mer. Ni har ju varit inne på några av dem. Det handlar ju dels om att lagstifta där det behövs. Ja, men det finns ju ingen inre marknad utan lagstiftning. Lagstiftningen behövs, så att säga. Det är den som garanterar att det finns en inre marknad. Men lagstiftningen måste, så att säga, fokusera, och då menar väl vi kanske i högre utsträckning på att undanröja hinder för det första, och att det är bra lagstiftning för andra. Och det är där kanske man inte... Det finns utrymme för förbättring. Så att säga. All lagstiftning är inte bra lagstiftning. Men tillbaka till det här med att kommissionen faktiskt måste göra saker och måste ha verktyg i sin arsenal. Och det handlar inte minst om att ta tag i de som man kallar för överträdelser som sker på nationell nivå. Och mycket, om vi går just till tjänstesidan, så handlar det ju om, och det var du lite inne på, att vi har en tjänstedirektivet. Jag tror från vår sida skulle vi gärna se att man gick igenom genomförandet av tjänstedirektiven på nationell nivå och se vad är det som kvarstår, vad har man inte gjort, vad kan man göra bättre. Men jag tror också generellt att man skulle vilja från vår sida se att kommissionen har motsvarande mandat och makt faktiskt som man har på konkurrenssidan att föra medlemsstaterna inför domstol, helt enkelt, när det gäller brister i genomförandet av inre marknadslagstiftningen. Det är liksom, jag tycker inre marknaden måste få högre status och det måste bli en fassare hand för åtgärder problematiken. Och det gäller inte minst på tjänstesidan, för där är det ju så att, som vi hörde, att det är en rad hinder kvarstående av nationell karaktär som hindrar då, som i princip liksom, det är marknadstillträde hinder för tjänsteföretagen som förhindrar att de skalar ut och att de konkurrerar. För som sagt, handel på inre marknaden handlar ju för vår del, för företagens del handlar det om två saker, det är ju konkurrens och handel. Om det blir något annat så ska man vara lite misstänksam. En viktig poäng du har är ju, och det är lite det vi är inne på också, att det blir svårare och svårare inte bara att definiera var en tjänst befinner sig utan också om det är en tjänst eller en vara. Ett typexempel för när man träffar handelsspecialister är att prata om 3D-printade produkter som faktiskt kan skicka över en landsgräns och sen printa när det är en tjänst och när det är en vara. Så det tror jag är ett väldigt viktigt perspektiv. Om vi, när vi pratar om tjänsterna, kan ta oss tillbaka till, och vi kan gå längre tillbaka än 2006, så är det så att på dataflödessidan, det finns regler bakåt, men här är vi på lite nytt territorium, för här reglerar vi en massa saker som vi inte har upplevt alls förut. Tjänster har vi haft länge. Och här ser vi en tendens, bland annat ESIP har tagit fram ett antal studier som sedan har blivit publicerade i vetenskapliga journaler, som visar att regleringen av dataflöden både inom och mellan länder ökar stadigt med de här regelpaketen. Så samma fråga här då, vad ska vi göra om det är så? Vi blir både mer tjänsteintensiva, vi kan skilja produkter och tjänster, och allt det här blir mer dataintensivt. Vad ska vi göra på dataområdet? För det finns ju tryck för att reglera, för att hitta rätt spelregler, för att hitta marknadsutformningen. Samtidigt som senast igår var jag på ett seminarium där någon tog upp att GDPR tolkas olika i de 21 olika regionerna i Sverige. Vilket innebär att redan här har vi en fragmenterad marknad för en av de viktigaste
lagpaketen vi har tagit fram. Jag kastar tillbaka till dig. Det blir lite så här som en par tennismatch mellan er. Dels titta på det där som jag tycker ni illustrerar ändå, att data och tjänster hänger ihop så att säga. Det är, i synnerhet om vi pratar högkvalificerade tjänster, då hänger det ofta ihop med en överföring av en data eller datamängd. Så att, får man inte det att lira, då är det svårt att exportera tjänster eller importera. Och sen handlar ju data i stor, jag menar, som vi visar på också, liksom, vi lever i en datadriven ekonomi, det kommer bli bara viktigare och viktigare, så får vi inte det där rätt så blir det problem framåt så att säga. Och då handlar det ju om, egentligen back to basics, det handlar ju liksom om lagring av data, det handlar om överföring av data och det handlar om hantering av data så att säga. Och i alla de delar så finns det ju, så har ju EU gått in och reglerat så att säga. Och man har gått in när det gäller överföring, har man ju tittat på inre marknaden, så har man gått in för att reglera, för att förbjuda så att säga, så kallade lokaliseringskrav, så att det ska finnas vidare. Men jag tycker också vi måste prata, och det var ju ni inne på, när vi pratar data, då går det inte bara att prata EU, då måste man prata globalt, så vi måste föra in det här med handelsavtal också, hur pass mycket eller inte handelsavtalen möjliggör dataöverföringar utanför EU. Så du är på förslaget med gemensam dataflödeskod? Ja, det är väldigt intressant. Jag tror att framtiden till det är som att säga, jag ringer dig, ring inte mig. Jag vill komma tillbaka till det jag var först inne på. Jag tror att vi måste titta på det här, hur man viktar in konkurrenskraften när man tar fram lagstiftning på digitaliseringsområdet. Ja, det är viktigt med förtroende, det är viktigt med skydd av olika slag, men det är inte det som så att säga har missgynnat, skulle jag vilja säga, som den lagstiftningspaket som följde av den här digitala transition strategin, utan det är just det här, hur kan man som företag använda det här som en möjlighet för affärsmodeller och produkter? Mm. Cecilia? Ja, det var mycket att haka i här. Som sagt, 2019 så var ju hon väldigt tydlig med att det ska vara en väldigt ambitiös agenda för gröna digitala omställning. Och det finns ju målsättning policyprogram mot 2030. Och det har ju, precis som du har sagt, kommit väldigt stora paket. Och vi har DSA, Digital Services Act, och DMA, Digital Markets Act, som inför olika typer av sanktionsmöjligheter. Och som är ju väldigt friska nu, sett i kraft i sin helhet. Men det blir spännande att se hur det där kommer att utvecklas då. Hur kommer man att tillämpa de här olika? Och det ena ska ju skydda verkligen användare och skapa transparens i algoritmer och sådär. Och det andra ska ju jobba mot de här gatekeeper-företagen då. Så att begränsa deras makt så att de kan dominera för mycket, och förstås tillgång till data. Och sen har vi den pågående diskussionen om förslaget om reglering av AI, som ju är riktigt svårt. För det blir ju den här ex-ante-regleringen, att det är så otroligt snabbt rörligt, men vi försöker ju ändå där att gå in med olika typer av börja någonstans då. Kanske vi får reglera, så får vi se att vi har någonting på plats som vi sen kanske måste se över ofta. Och sen är det en hel radda med andra saker om online, videospel och kryptovalutor och så vidare. Och så vidare. Hela paketet har ju många olika delkomponenter. Men för att prata om det här med data, det finns ju ett förslag redan om ett hälsodataområde inom EU som har alla de här komponenterna om lagring och överföring och etiska principer, hur ska vi få använda och hur ska vi se till att vi kan då ge både maximera nyttan för patienter och för olika typer av vårdgivare, men också för forskning och för policybeslut, så vi får de här grundade besluten. Och det var ju inte minst viktigt eftersom pandemin visade på att även om hälsa är ju en total nationell kompetens enligt Lissabonfördraget, men vi måste samarbeta om det, för vi har gränsöverskridande problem som ju den här pandemin visade med tydlighet. Och det kommer ett förslag nu snart, jag vet inte exakt när, men om mobilitetsdataområden som har lite samma princip, att man jobbar då i och för sig sektormässigt, men att man skapar, för även på mobilitetsområdet är ju dataanvändningen jätteviktig förstås. Så att det där kommer. Ska vi få ett gemensamt dataområde med USA? Ja, jag vet inte om det fanns med i TTIP som ju tankade ordentligt där någonstans 2016 var det. Det fanns med att bygga ut åtminstone. Jag vet inte om det är mer. Vi får ringa till Cecilia Malmström och fråga hur det var. Men den, ja, hur den transatlantiska relationen utvecklar sig inklusive på det här området är ju jätteviktigt framöver. Och det är ett viktigt möte i Luleå nästa vecka. Ni som är där får väl säga till. Kan jag ställa frågan till dig, apropå det här med du säger också att det är många förslag. Ja.
Finns det ett resonemang kring hur man inför implementeringen av dem ska titta på konsekvenserna av hur de interagerar med varandra? Finns det en diskussion om det, eller är det klart? I allmän mening är det ju så att vi har ju ett väldigt strukturerat system för vilken typ av konsekvensanalyser, vilken typ av så här public consultation som vi måste göra på alla förslag. Det brukar jag säga överallt när jag kommer i Sverige. Jag har ett ämne att prata om. Snälla, uppmärksamma dem. För vi har ju ett helt annat remissförfarande på EU-nivå än vad vi har i Sverige. Där vi har en sån där otroligt tråkig databaskalender, men allting ligger ju där. Man kan ju veta i oktober vad kommissionen kommer göra nästa år, då publiceras ett arbetsprogram. Och sen så finns det möjlighet för alla, enskilda företag, individer, anybody, att komma med inspel till det där. Och kommissionen är ju faktiskt en väldigt liten organisation, vi ska inte glömma det. Kommissionen har totalt sett 30 000 anställda. Och antalet uppgifter och vidden av hur man implementerar alla de här mandaten har ju verkligen accelererat med alla kriser vi har haft som inte annat de sista 10 åren. Så att, och det finns väldigt få svenskar som jobbar inom EUs institutioner. Vi har stora problem med pensionsavgångar snart, vilket gör att andelen svenska krymper ännu mer. Jag tycker det är faktiskt värt att säga det, för man kan inte utgå ifrån, även om det är vårt uppdrag förstås, att se till att vi har all fakta på bordet. Men hur bättre dialog man har upstream, ju tidigare man pratar om det inspel som ni gör här, hur bättre blir det underlaget. Så att snälla vara med i den diskussionen. Och kanske att man behöver en väldigt levande demokratisk dialog också i varje land. Inte bara när kommissionen, när man nästan har förhandlat färdigt och ministern ska åka ner och EU-nämnden ska prata om hur gör det innan. Mm. Men där behöver vi ju samarbeta, det kan inte vi göra själva, utan här behöver vi er och vi behöver er allihopa. Så fler signal till mig var, inget nej, jag ringer dig, så ring mig. Vi vill gärna vara en av er och vi är välkomna det och kanske försöka se vad vi kan göra här. Vi är ett litet kontor här i stan, men liksom, i den mån vi kan fånga upp att okej, okay, this seems to be cooking in Brussels, så vi vill gärna vara en aktör i att samla. Sen är det ju andra förstås departement på kommissionen som verkligen skriver de här förslagen. Så vi får ju förmedla kontakt med ett expert. En liten brösta i den här telefonsamtalet. Ja, sista frågan. Cybersäkerhet är också en viktig del av det paket kommissionen har lagt. För det är ju, precis som har sagt, jätteviktigt. Alltså där exponerar vi oss för nya risker. Innan jag kom till det här jobbet så var jag kommunikationschef på Eurojust som hjälper åklagare att utreda gränsöverskridande brottslighet. Mm. Och alltså cybercrime och allting som har med datadrivna brott och brottsutredningar, det är ju tydligt liksom att här utnyttjas ju de som vill illa, utnyttjar detta maximalt. Och där blir det ju också en gränsöverskridande situation direkt, för att man har de som är drabbas av ett brott finns i ett land, de som utför ett annat land och man kanske som serveran används i ett annat land och så vidare. Så där behöver vi ju. Och där finns det ju nu ett förslag på ett europeiskt cybersäkerhetscentrum till exempel. Och kanske inte lösningen är alltid bilda en ny myndighet, okej. Okay. Men vi gör så gott vi kan med lagförslag och institutioner. Fler frågor att ta upp sen. Teresa, vem ska ringa vem? Jag tror att vi alla ska ta ett snack med er. Du ringer Cecilia istället. Ja, det. Jag menar nästan det. Jag tror att det finns, nu är vi inne på kanske en större fråga kring förståelsen av hur EU funkar överlag. Där finns det också förbättringspotential för alla oss. Och den påverkade myndigheten som vi alla har, men både som privatpersoner men också som påverkansorganisationer och fack och så vidare. Nu representerar ju våra företag och där finns det en möjlighet. Kanske ett litet medskick till nu är det du som får ta den, men kanske gör de mer tillgängliga, de här konsultationerna, lättare att svara på, snabbare att svara på. Och kanske tillgängliggöra också alla impact assessments som ni gör innan ni kör på. Men överlag så tror jag att det finns en kunskapslucka. Och inte bara i Sverige eller Stockholm. Det finns en kunskapslucka i alla medlemsländer kring. Och det beror ju kanske inte bara på medlemsländerna. Det beror också på hur Bryssel kommunicerar ut. Så det finns såklart. Det går ghost goes waste. Att alla ska ringa. Alla ska ringa. Alla ska med. Ja. Vi har
Ja, vem vill du ringa? Ja, ja, men alltså, det handlar om två grejer tycker jag också. Jag tror vi har varit inne på en bra tydliggöra. Dels är det ju så att säga, hur möjligt är det för en aktör att komma in i någon slags samrådsprocess? Mm. Och det är viktigt. Men då måste också, tycker jag kanske du var inne på det, det måste vara... Kommissionen måste förhålla sig på ett öppet sätt. Man kan inte fråga sig att säga, på vilket sätt är AI-reglering bra. Då har man liksom... Ja, de är väldigt speciella. De där formulären. Då kan det bli mycket bättre. Och sen så handlar det om konsekvensutredningar. Det handlar egentligen om det skedet där kommissionen så att säga, överväger lagstiftning och gör en intern teknisk bedömning av hur påverkar det här lagstiftningsförslaget. Och så olika parametrar. Och där menar vi att då måste ju konkurrenskraftspåverkan få en mycket större viktning. Och dessutom görs det ju innan lagförslaget behandlas, vilket innebär att det görs på ett förslag. Som och nu gör det bara en ny lagstiftning med check. Men då menar jag att då måste man göra stoppen också. Vi har anledning att ringa varandra. Det är lite humoristiskt när jag säger så, men det är också så att vi behöver faktiskt göra det här. För genomgående när man har seminarier om EU, inre marknaden, tech och digitala marknader. Är att vi måste prata med varandra. Så det tar vi med oss. Vi hinner en kort fråga. Håkan? Ja. Det ena är det här med regelverk och lagstiftning och så. Har ni sett, i Storbritannien har man under 2 års tid nu studerat hur många lagar som är hindrande och onödiga. Och kommit fram till att det är cirka 2400 lagar och regelverk som borde bort. Och som man nu tar bort. För att de hindrar. Det är det ena frågan. Den andra är, vi hade för 30 år sedan 40% av chiptillverkningen bredband i världen. Idag har vi 10%. Framtidens teknik har vi helt tappat. Vad säger ni om det? Lite mer kommentarer och frågor. Pontus hade en fråga, hävdar han. Vi tar den också. Och sen så får ni fundera på varsitt supersnabbt svar. Vi ska hålla tiden. Pontus, kör. När det gäller produktionssidan så alltså, varor. Då finns det ju en ganska betydande oro för att det nu är ett subventionskrig som håller på att bryta ut. Så där till exempel Tyskland utlovar stora subventioner till chiptillverkning. Macron sätter upp sin liksom subventionslåda och sådär. Och där är det då ett antal ekonomer, inklusive mig själv, som är lite bekymrade över hur det påverkar konkurrensförutsättningarna. Frågan är, ser ni något liknande på tjänstesidan? Alltså kommer det här att smitta av sig att resursstarka länder som kan subventionera olika former av produktion också kommer att dra med sig en tjänsteverksamhet som kommer att fokuseras till de här länderna, regionen och konkurrensen. Konkurrensförutsättningarna kommer att försvagas igen. Okej, nu blev det här paneldeltagandet en extrem sport. Ni har 20 sekunder var det. Det här är också era slutord. Jag svarar ihop båda frågorna. Och jag tror att rent allmänt så behöver EU steppa upp rejält inom green tech och clean tech och forskning och innovation överlag för att kunna behålla vår konkurrenskraft när man tittar på de geopolitiska handelsspänningar som finns idag. Det räcker inte att vi importerar solpaneler från Kina eller Asien eller någon annanstans för att använda de här. Vi behöver komma med ny teknologi. Och där när man pratar om subventioner, nu sitter vi allihopa och säger ajabaja till IRA och så vidare. Men man tittar tillbaka också på alla subventioner och grants and tenders som kommer faktiskt från Bryssel och EU. Så finns det en enorm mängd av pengar som investeras och som subventionerar alla de här innovativa lösningar som företag kommer med. Så att man måste också ta ett steg tillbaka tror jag på subventionsbiten och allting beror ju på hur man använder dem. Det räcker inte att bara skjuta in pengar i en marknad, det handlar om att investera i rätt saker. Bra svar, kraftigt övertramp. Cecilia? Jättekort att säga, onödiga regler ska bort, absolut. Det finns också en process som heter refit där vi försöker alltså, ha en iterativ process där man genomlyser lagar och försöker att verkligen investera vilka kan bort. Brexit är en väldigt stor fråga som inte går att kommentera på 20 sekunder. Så den hoppar jag. Jag tror att man ska bara genom så här verkligen övergripande svar så är det ju
den stora utmaningen vi står inför är att hitta vår plats i den här nya geopolitiska triangeln mellan USA, Kina, EU. Var hamnar vi där? Och vi ser de här subventionstendenserna från USA till exempel. Och där tycker jag att det som kommissionens uppdrag är att vaka då för the level playing field, så att vi får inte de här stora medlemsstaterna springa före och skapar balanser på inre marknaden i alla fall. Men nu brukar man ju upp statsstödsregler. Ja, det finns ju med de här olika paketen med netto noll industri. Allt det här som har kommit har ju en balans där. Men låt oss inte glömma heller att EU är inte kommissionen. EU är ju ett smörjmedel i att driva en diskussion mellan suveräna medlemsstater. Och där allra viktigaste tror jag att vi verkligen tänker på vem väljer in i EU-parlamentet nästa år. För de kommer ha mycket makt. Så låt oss liksom ta den här chansen med EU-valet nästa år när vi ska sätta agendan för de nästa 5 åren. Vad tycker vi är viktigt? För att det här är ett demokratiskt projekt. Också mycket bra svar. Också kraftigt övertramp. Det är inte bara den tiden Fredrik står vunnit. Ja. Nej, men när det gäller EU-förbättringsfrågan så bara säga det att från Svenskt Näringslivs sida vill man ju att en ny inre marknadsstrategi som blickar 30 år framåt, i alla fall några år framåt, det ska baseras på undanröja hinder som jag sett så många gånger och förbättring. Så att där kommer vi in på det. Och det handlar om att titta på en ny lagstiftning, men det handlar också om att titta på den lagstiftning vi redan har. Och det var mycket skarpa instrument än de här refit och det. Så att mer av det. Och sen på subventioneringsfrågan, då är det ju, svaret är ju, alltså vi förordar marknadsdriven omställning. Så är det med det. Marknadsdriven omställning i dagens slutord. Glöm inte att plocka upp ni som är i salen, de fysiska exemplarerna av de här. Ta en till en kompis om ni tror att det är någon som vill läsa dem. Stort tack till panelen. Jag ger er en uppdrag. Vi passar på att hugga både de och oss när ni går om ni har frågor. Tack. Jag skickar den tidigt. Det var ganska dåligt. Men nu har du ett annorlunda.